Hej! Hej. En Hawaii. Det blir 60 kronor. Åh, tackar. Tack så mycket. Kan jag få komma in ett tag? Vad menar du nu? Låt mig få komma in ett tag. Vadå? Vad menar du med att komma in? Förstår du inte? Förstår du inte svenska? Du har fått dina pengar. Stick! Du förstår inte. Jag är förföljd. Jag stänger dörren nu. Låt mig få komma in ett tag. Sätt dig. Jag är förföljd. De vill åt mig. Vad säger du? Vilka då? Jag har fiender. Varför tror du att jag kan hjälpa dig? Alltså, jag behöver någon att tala med. Jag behöver någonstans där jag kan gömma mig. Jag är övervakad hela tiden. Vilka är efter dig? På dagarna kör jag ett pizzor, men det är på nätterna de kommer. Hur ser de ut? Har du lite kaffe? Hur ser de ut, de som förföljer dig? Var ska jag börja? Alltså, de är poliser va? Men de klär sig i mörka kläder. Och de brukar ha mustasch. Varför skulle de vilja förfölja dig? De är inte rationella, okej? Okay? De är som råttor. Men samtidigt som rävar. Riktigt sluga rävar. Jag har svårt att tro på dig. God pizza förresten. Men det skulle ha varit mer curry på bananerna. Alltså, jag vill inte tala om våra pizzor, okej? Okay? Jag vill tala om konspirationen. Har du inga fler beställningar? Jag struntar i det. Det är regeringen som vill åt mig. USA, FBI. Jag vet inte. De är skickliga på att avlyssna, spionera, dokumentera. Och luska ut saker, va? De är fruktansvärda. Riktigt fruktansvärda. Man ska inte hetsa upp sig onödan i dessa tider. Måste ta det lugnt. Inte grubbla så mycket. Ska inte smaka på kaffet. Det är Colombia-kaffe, fina grejer. Ta det lugnt nu. Jag kan inte sova om nätten. Ser du mina ögon? De hänger som påsar. Det här är inte klokt. Jag tror det kan bero på att jag har forskat en hel del utomlands. De vet att jag har gjort fantastiska upptäckter. De har mig i register. Som bulle också. Tack för att du är så snäll mot mig. Ja, men ska inte du leverera pizzor? Nej, alltså det... Jag vill inte snacka om det nu. Jag vill snacka om de här männen. Det är oftast män. Jag har inte sett några kvinnor än. Jag förstår fortfarande inte. Synd alltså. Jag tycker det är tråkigt när folk inte förstår mig. Jag förstår inte vilka de är och vad de vill. Alltså, du kan inte sitta och fundera så mycket i de här tiderna. Du måste ta det lugnt, det går inte. Men vadå? Varför säger du så? Är det inte tillåtet att tänka fritt nu för tiden, eller? Du får inte bli för känslig. Du måste ta ett piller och hålla käften. Vad säger du? Ska jag hålla käften? Nej, jag talar om tidsanda. Det är märkligt, men man får acceptera det. Min far blev sådär. Han blev fundersam. Målade, funderade. Han hamnade på ett mentalsjukhus. Han fick elchocker. De sysslar fortfarande med elchocker på mentalsjukhuset. Det är sant. Det är ett levande bevis på. Nu är han frisk. Han jobbar som dragspelslärare. Han mår fint.
Dragspel är ett fantastiskt instrument. Jag hatar oss. Kör ut pizza. Ja, ja, ja. Men jag tänkte nog om mitt jobb nu. Vad sysslar du med förresten? Jag jobbar på posten, inom sorteringen. Det tar långsamt död på hans själ, så brukar alltid min mamma säga. Man har så mycket potential som inte syns. Ja, det känner jag också. Man kan bara vänta på att man ska vinna någonting. Tänk vad skönt det skulle vara om man vann någonting. Mm, det är sant. Du är en bra människa, vet du om det? Jag brukar alltid säga att bra människor brygger gott kaffe. Tack. Jag är faktiskt väldigt populär bland invandrare. Jag är inte invandrare. Jag är svensk. Alltså, ursäkta, men det ser så ut. Jag är född i Sverige. Men vart kommer du ifrån ursprungligen? Vad menar du med det? Jag menar, alltså, vart kommer du ifrån? Har du flytt? Flytt? Jag flyr hela tiden. Man kan säga att flykten är en livsstil. Det måste vara jobbigt. Ja, det är det också. Vad vill de? Lovar att hålla tyst. Ja, det är klart att du är en bra man. Hur som helst, de är poliser. Eller snarare en underrättelsetjänst. Från ditt hemland? Nej, nej! Jag är svensk. Jag är född här. Jag är svensk. Jaha, ja, nu säger du så. Jag är falukorv. Jag är gul och blå. Jag är systembolaget. Jag är allsång. Jag är tystlåten. Jag är duktig på att bilda kö. Jag är regn på midsommarafton. Berätta lite om dina fiender. De är poliser. Men de klär sig i mörka kläder och de har mustascher. Det låter ju som ur en film eller något. Ja, det är det som är så bedrövligt. När jag försöker förklara det för någon. Jag talar bara med bra människor. Som tror på mig. Som tror att det verkligen är så här. Det låter ju inte friskt. Det låter ju som förföljelsemani. Jag menar, du ser ju stabil ut annars. Du ser inte ut som ett psykfall. Nej. Jag är inget psykfall, okej? Okay? Alla har väl sina svåra stunder. Det har väl du med. Vill du ha mer kaffe? Jag har kakor också.